Tjena, tjena, kompare. Välkommen till lite mer Stoneblock här på min kanal. Yes, då var det dags för lite mer Stoneblock här på min kanal. Och det är så att i det här avsnittet så ska vi jobba lite med drawers. För som ni ser här, alla lootbags bara lägger sig hux flux och det blir kaos. Och den här lådan blir full på 5 sekunder för alla bags som inte kan stacka. Men den kan stacka här inne som tur är. Men vi ska ha... Först en controller. Det kan vi inte göra exakt. Vi måste ha stones också. Så, stone. Jag vet inte varför jag tog stone ur det där systemet. Men det blir säkert jättebra. Varför jag inte tog stone där. I och för sig är det skönt att bli av med all stone som jag har här inne. Så det är i och för sig ingen dum idé. Och sen så behöver vi såna här. Vad är det vi saknar där? Det är torchesna och stonen. Okej. Men hallå, jag har ju ingenting. Det är ju för sig så early i det här. Eller i moddat Minecraft överhuvudtaget. Att man liksom inte har någonting. Okej, vi ska göra 2 stycken så vi behöver fler. Så, och det är stone också. Det går väl att använda vanlig. Måste det vara clean stone för att göra? Nej, det ska väl gå med. Vanlig stone? Nej. Tydligen inte. Jag har fått för mig någonting fel. Så tar vi ur den. Jag ska se, jag ska sprida ut det här lite. Så att det inte bara bränner på ett ställe. Det tar sån tid då. Men okej. Okay. Gör vi så. Får vi en. Och vi behöver 2. Så vi behöver 2 till stenar. Där. Boom. Och det vi håller på att göra. Controllern. Det är liksom. Ja. Ni får se vad den gör. Ni får se vad den gör. För er som inte vet alltså. Det finns säkert rätt många där ute som redan vet vad en controller gör. Men det finns även de som inte vet. Så då har vi en controller. Och sen ska vi göra compacting drawers. Och det är typ de som vi egentligen är ute efter. Så pistons. Vi gör 4 stycken. Vi kan göra 2. Behöver sten. Boom, boom. Boom. Så, då har vi en compacting drawer och jag behöver en till. För vi ska liksom bygga ett... Ja. Ett litet kedjesystem eller vad man ska säga. Så vi behöver en till. Där, boom. Controller. Drawer controller, boom. Nej, compacting drawer med. Så, men där. Där är 2 stycken sådana. Good, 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 good. Och den ska skicka ut in i den. Och vi har väl item conduits. Eller item ducts. Yes, och sen så behöver vi en servo. Så, då tror jag att vi har allting vi behöver. Jag kan ju försöka skicka in mer sten där. För vi skickar in all den här stenen vi har i det här systemet. Så, för förebyggande syftet så att säga. Men, här är det aggressivt. Jag skulle i och för sig behöva typ en sound muffler här. Men vi har ingen ull. Om vi tar bort den där så sätter vi controllern där. Boom. Jättefult. Men det stannar mig. Så gör vi så. Så. Då är den här controllern liksom sammankopplad till de här. Det här blir ju jättekonstigt. Jag vill ju att man ska se det direkt när man kommer in. Så. Och in i systemet. Check. Sätter vi dem så istället. Och så får vi slå upp lite väggar här. Okej, det blir inte superduper vackert. Men det blir väl egentligen ingenting jag gör. Så. Och sen så ska den servon pumpa ut därifrån. Så. Eller i och för sig, den måste väl pumpa uppifrån. Men gud, allting ska åka in i systemet. Så. Jag tror att det är så att de måste pumpa uppifrån. Eftersom att vi vill ha den liksom högsta. Alltså i och för sig, jag kan ju sätta ett filter i servon. Ja, men vi gör så. Vi gör så. Så den där ska stå off än så länge. Och i de här ska vi ha... lootbags. Så här är ju common. Det är den vanliga. Så den ska komma först i vanlig ordning. Men varför uppgraderar den inte? Vad är det rare då? Nej. Det här har funkat förut. Varför gör det inte det längre? Det såg ju.
Det var ju riktigt värdelöst. Ja, de har gjort compacting drawers i onödan. Varför har de gjort så att inte det där funkar? Det är ju bara onödigt. Skickar in de här igen. Jag har en annan idé. Tar ur allt det här. Men gud vad irriterande. Jag som trodde att jag för en gång skulle inte skulle krångla. Då gör vi så här, drawer. Och så gör vi så. Och så får vi skicka in varje för sig här. Så rare loot bag ska in där. Eller vi vill ha dem i ordningen då. Jag vet inte vilket som är uncommon. Den kommer väl innan rare. Så där. Och så är det common. Legendary ska i sist där. Epic. Kommer efter så. Och så ska legendary sitta där. Se om det är någon. Om jag gör så. Nej. Men. Okej. Okay. Ja, jag krånglar som vanligt. Nu var det några dagar sedan sist jag spelade in. Så då blir det att man krånglar. Det är dröm. Aha. Jag måste upgrade. Ja. Upgrade. Lagg. Blir så rädd att det ska krascha när det laggar sådär. Jag som trodde att jag hade byggt upp värsta planen. Om vi gör så. Då tar vi ur de här. Så här, boom, boom, boom. Så ska vi ge en upgrade där också. Så. Tror det här kommer funka. Så kan vi fylla resten med typ... bone där. Så får vi ur där ur kistan. Och så gunpowder. Rotten flesh. Inferium. Jädrans mycket inferium jag hade där. Hade jag inte ens reflekterat över. Okej, okay, det är ju skitbra. Drop of evil vill vi också ha där. Lowstone kan vi också ha där, för det kommer från häxor. Då kan vi göra så här. Vi provar att se vad vi har i systemet. Vi får så, bara medan vi fyller. Det var ingenting som åkte in i systemet. Nej. Oj, så är det strings överallt. Varför vill det inte gå och sätta in det i systemet? För den där är ju liksom kopplad till de här. Skumt. För om jag sätter den här på West blir det va? Nej. South. Ja. Items. Då ska saker och ting som inte... Det här kommer inte hålla med lootbagsen. Två. Nej. De åker inte in. Why not? Jag ska kika lite. Jag fick göra så här. För det här funkar tydligen. Åker grejer in här i systemet. Nu är det så att jag kan inte underhålla hoppern. Så jag får hoppas på att inte den blir full för att de här blir fulla. Men jag tror att det ska dröja ett tag. Så det där... Vi säger att vi är klara med den just nu. För det funkar ju tillfälligt. Så vi ska tumma ur lite här. Sen ska jag göra en vägg med drawers för ores. Men det får bli ett framtida projekt. Det behöver vi inte göra precis nu. När vi precis har gjort andra. Det blir lite så här halvtjatigt att bara hålla på med drawers. Tycker jag. För vi ser i alla fall att grejen åker in här. Jag ska bak och kontrollkolla så att. Så att grejerna inte fastnar i hoppen. Det gör de inte. Nej, vad bra. Nej men nu satte vi den där filmen. Det var ett tomrum där. Gör vi så. Sådär. Ja. Det här funkar i alla fall. Tanken som jag hade först funkade inte. Men den här tanken funkar. Vi kan öppna lite legendary loot bags. Bara medan vi...
medan vi inte har så mycket annat för oss. Så, Legendary Lootback. Okej, okay, nice, med lite armor. Just nu springer jag runt med den här skruttiga... Nej, vänta, vi har ju Draconic Arm. Eller nej, Obsidian Armor. Så nej, vadå skruttig, vad snackar jag om? Får jättemycket sån här chance. Alltså, de är ju livsfarliga. Skulle jag vilja öppna den i min bas? Nej. Okej, okay, vi fick Draconic, Manulinen och Diamond. Okej, okay. Helt okej, okay, helt okej. Okay. Vad är det här? Magma. Use to craft slime tools. Ooh. Just det, är där man lägger Tinkers-systemet. Det är faktiskt ganska nice. Manulinen, den kan vi för sig smälta ner. In i systemet. Så. Men den här, alltså, survival-generator. Why are you even bothered to have you? Jag har gjort lite mer drives off-cam. Så vi har 4-4-4, som är 16. Jag ska göra en 32 också. Okej, okay, det hade vi en loot chest låg. What? Varför låg den i prio? Skumt. Vi har en massa legendary lootbags här också. Oh, nice med lite mer upgrades. Det var välbehövligt. Till systemet. De bara, vi vet, du behöver det. Så vi fixar det. Vad är det? Mana Pearl. Ja, just det. Det är ju Botania. Snart har vi grejer så att vi kan bygga ett endportal. Så många sådana här endportal-grejer vi får. Oh! Oh! Growth Crystal Tier 3. Me like it that. Då går det snabbt. Ska det ju. Varför åker de inte in i det? Alltså det ska ju bli så här particles. Ah, ja, det verkar funka i alla fall, för snabbt går det. Massa diamond armor har vi. Golden apple, det är också nice. Manulin, vi ska smälta ner mer. Men vad bra, vi fick massa upgrades. Ska vi se, har vi några mer upgrades här? Nej, det har vi inte. Men då lägger vi in de här som vi har här just nu. I de här bags. Där och där. Så, och så ska vi se. Är det någonting mer man får så här överflöd utav? Det är väl typ lite grejer, men vi gör så. Sticks, det kan vi lägga där bara för det ska se bra ut. Ja, vi har i alla fall en fungerande mobfarm nu. Nu ska vi se. Jag har för mig att jag klarade lite quest under tiden som vi... Witherskull. Claim. Nice. Power generation. Inget nytt där. Inget nytt där. Här. Claim. Claim. Och vad är det där? Controller sleeve. Okej. Black Lotus. Black Lotus. Alltså, tycker de att vi ska börja med botanik eller vi får så mycket Black Lotus, är det sjukt. Kommer få mycket mana utan att ens bygga mana-produktion. Så det är sjukt bra. Vi ska se. Draw key. Det bör vi väl kunna göra. Draw key. Ja, precis. Det kan vi göra. Det gör vi så och sen så. Boom! Play. Där. Aha, behöver en personal key också. Hur gör man den då? Personal, den tror jag aldrig ens har gjort. Ja, då behöver en name tag. Kunde vi inte göra, för vi behöver någonting svart pulver. Japp. Vi har en raw key i alla fall, vi kan låsa grejer. Det är bra. Då gör man så att det inte blir tomt, bara om man tar ur någonting. Sådär, smack, jättebra. Jag skulle vilja ha en sån här quantity key. En sån. Men då behöver vi liksom det här. Vi har liksom inget svart. Det finns säkert ett lätt sätt att så få svart färg. Men jag har inte den idén just nu. Och just det. Jag har ju klagat på att jag inte har paper. Och det är jättemånga. Alltså verkligen jättemånga som har skrivit. Men slå sönder trä med hammer så får du sådas. Det såg du ju i början. Ja, men det är inte lätt att komma ihåg allt. Titta, nu fick jag jättemycket wood chippings. Kan man göra papper utav det? Det är det ni säger. Så upp till bevis. Ni har gett tips förut som inte har funkat. Det funkar. Tack för tipset. Det uppskattas. Inte för att jag vet vad jag ska göra med så här mycket papper. Men vi ska i alla fall göra paper rod till min pickaxe. Så ska vi ta ur den. Så, så. Boom. Då har vi en paper rod. Och jag tror att det ska gå och bara boom. Boom. Not enough durability to replace parts. Nej, det kunde jag inte göra. Derp, okej. Okay. Då var det ingen paper rod.
Men jag för mig att det var någonting mer som jag behövde papper till, men det är inget jag kommer på just nu. Jo, det var upgrades till... Nej, det var fjädrar. Ingen aning. Det här avsnittet har inte hänt särskilt mycket. Men alltså, ni ser hur snabbt det växer. Det är grymt. Undrar om den här awesome-grejen Farmer finns i det här packet. Det är inte den jag tänker på. Nej, det märker inte finnas. Det finns en grej som är jättebra som planterar och farmar och allting åt den. Den är grym. Men alltså, det här går ju snabbt nu i alla fall. Nu fick den där upgrade. Så. Kan lägga ur den där. Men okej, nu har vi ju sjukt mycket papper i alla fall. Nu är inte det problem längre. Men jag ska kika lite här i och se vad vi... Vi skulle kunna göra 64K. Det tar tid. Men det vore fancy att ha. Mycket storage. Autocrafting behöver vi inte be oss in i nu. För vi har inte så mycket resurser. Skulle ju kunna leka lite i Draconic. Det känns så sjukt tidigt. Project E. Nej. Det är alldeles för tidigt. Det är ju late game. Endstone. Vad bra man ska få endstone innan man beger sig till end. Jag vet att det går att göra. Det är ingen fara. Men i alla fall. Endstone gör man ju. I en... Jaha. Okej. Okay. Det var ingen avancerad process. Hur mycket endstone vill de ha då? 9. Och det var lava va? Det är jättemånga som har klagat på att jag inte gjort en oändlig vattenkälla. Så jag får väl ta och göra det nu. Så folk slipper klaga. Det är jättemånga som bara, gör en oändlig vattenkälla, gör en oändlig vattenkälla, gör en oändlig vattenkälla, gör en oändlig vattenkälla. Men alltså, det är inte lätt att tänka på allt. Så, nöjda nu. Behöver ni inte gnälla längre. Vi tar ur det där vattnet så länge. Då ska vi se, sen var det typ... In med dig där och sen så... Glowstone? Nej. Lava. In med glowstone. Ska man bara högklicka? Men åh, derp. Ah, ja. Och vi ska få 9 stycken. Så det här kan dröja lite. Okej, okay, nu ska vi göra den sista. Så. Boom. 9. En stone. Nöjda. Yes. Claim. Schmutt. Så, Nature Core. De vill man inte sätta ut, för de går liksom inte att ta bort. Nog för att det blir så här värsta fina växelträn och grejer. Men de går liksom inte att ta bort. Så nej, jag tänker inte sätta ut en Nature Core. Tänker jag inte göra. Never. Hur är det man gör en portalgrej nu då? Upp. Så de går bara få i lootbags kanske. Hur många har jag? 3. Okej, okay, då har vi en fjärdedel av en endportal. Så småningom kommer vi kunna ta oss till the end. Men fel knapp där. Endstone och alltså Netherstar. Alltså jag är inte redo att slåss mot en Wither redan nu. Men vi kan göra det. Men jag är inte redo att göra det. Vi kanske gör det i nästa avsnitt bara för skojs skull och se hur hårt vi liksom dör. Diamond mesh kan vi göra. Det är mond mesh. Där. Är en sån. Vi klarade questet. Så. Claim. Och sen så var det någon autosieve. Hur gör man den? Autosieve. För det vore ju fett smidigt. Där. Nej. Auto-sieve. Heavy. Oh, nice. Den då. Boom. Vahe? Block of iron. Boom, boom. 2 stycken sådana. Glass panel. Boom. Så. Och sen så behöver vi bara en sån här mesh. Så jag snor en mesh härifrån. Så. Så. Auto-sieve. Klar med den. Claim. Boom. Vad fick vi här då? Charm. Här då.
Ja, mer norna. De är gärna med. No mesh. Ja, den går på F igen. Alltså. Vi sätter den här då. Så. Nej, det står en liten gubbe där inne. No mesh. Funkar den här egentligen? Diamond mesh. Oh, okej. Okay. Och så nu om jag tar typ Netherrack. Skickar in någonstans. Jag ska forska lite. Ja, det var bara jag som försökte siva någonting som inte ens går att siva. Så jag vet inte hur jag tänkte. Men den är inte supersnabb. Och det ska tydligen gå att uppgradera den på något sätt. Med typ enchant. Verkar som att den tycker. Men ja, den funkar i alla fall. Och man får inte jättemycket resurser och den är typ jätteseg. Men vi klarar den i alla fall. Så vi klarar med den och den. Det är bara det här som vi typ kan göra off-cam. För ni har redan satt med bygga en... en bla bla bla. En farm. Vad det ska jag säga. En stone. Cobblestone generate. En dash. Behöver. Ja. Blaze rods, ja. Men ja, det här var väl egentligen allt för det här avsnittet. Om ni gillar det såg, för absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa avsnitt utav någonting helt annat. Eller det här på min kanal. Tack och hej. Lerpstay. Booyah.